Godmorgon internet. <laughs> Vad konstigt det Vet ni, <laughs> godmorgon internet är är ofta den första saken som jag säger på morgonen och då passar jag på att säga det in i en mikrofon. <laughs> jag kan börja sjunga upp lite grann inför de här. Anyway, um, idag ska vi prata om hur lösningen på internets problem är internet och hur det bevisar sig gång efter annan. I det här fallet så ska vi ta problemet eh, alternativa fakta. Um, <laughs> begreppet som väl myntades av eh, den amerikanska administrationen, den nuvarande. Um, alternative facts är en, en jätteutmaning och vi kan se det på många håll. Um, det är ett accelererande problem och internet får ofta skulden för det här. Hur antivaccinationsrörelsen växer sig stark eller hur alla helt plötsligt har blivit livrädda för, för gluten. Eller hur det finns de som faktiskt håller emot i, i klimatfrågan. Um, inte i deras lösning utan i deras problemformulering. Um, och det här behöver man ju göra någonting åt. Och, och många funderar på det här och många klurar på detta. Jag hänvisar ju ofta till, till Wikipedia som jag tycker är en, en helt makalös plattform. Det är bland det vackraste vi människor har byggt tillsammans. Och den fungerar oerhört väl på många sätt men den är lite invecklad. Alltså om du tar glutenfrågan till exempel och du går till Wikipedia för att försöka läsa på i den frågan så är det ju Wikias, Wikipedias, det är lite grann deras modus operandi att vara ganska så, vad ska man säga utan <laughs> att det låter elakt, mångordig. Eh, och ibland så vill man bara liksom kunna peka på en snabb källa och säga, titta här, det här är vad forskarna är överens om. Och nu har då ett, ett, ett australiensiskt gäng eh, plockat fram en tjänst som heter MetaFact. Och det här är lite roligt för att jag tror det är ungefär ett år sedan som Elon Musk gick ut och skojade om att han skulle starta en tjänst som heter Pravda, som skulle vara en, en crowdsourced faktakontrolleringstjänst liksom så här där folk skulle gå in och ranka och ge betyg åt, åt olika fakta och så skulle man då säga att Nej, men det är så här många människor som, <går> jag vet inte. Det funkar på Wikipedia eftersom den processen är så rigid och det funkar i, vad heter det, vem vill bli miljonär? Att man frågar publiken för det är sådana här allmänbildningsfrågor som, som funkar i den kontexten. Men jag tror inte det hade funkat runt fakta som, som glutenfrågan till exempel. Och då har alltså de här australiensiska, det här, det här teamet av, av utvecklare och forskare och samhällsintresserade typer satt ihop en sajt som heter Metafact. Du kan bara googla på metafact eller så skriver du metafactio eller ja, de, de finns på alla, alla um, och, och Den här sajten där har man alltså samlat, jag tror det är 10-11 000, nästan 11 000 specialister nu som har verifierat sig in i det här systemet med angivelser till peer review, publicerad forskning och så vidare. De, de har sorterat de här 11 000 forskarna i 350 olika kategorier och efterhand som forskarna engagerar sig i den här plattformen så, så får de högre vikt och mer poäng och större betydelse och högre prominens och så vidare. Och Det här är den här sajten den har varit uppe sedan april 2018 i en betaversion. De avslutade nyss en Kickstarter som jag missade och puffar för. Ledsen för det. Men de fick in vad de behövde i alla fall. Ehm. Och, och Hela poängen är egentligen att du som vanlig användare, du kastar in en fråga där, en, en enkelt formulerad fråga. Och sen så tar de vetenskapsmännen som är anknutna, vetenskapspersonerna, forskarna, som är anknutna till det området och hugger in på det här då. Och, och ger då en, ett confidence score liksom. Det, det, å ena sidan så säger man då att jag, jag är så här säker på att detta inte stämmer å andra sidan så får de ju då liksom ett confidence score över tid här då på, på hur, hur väl deras svar är. Och vi kan, vi kan uppmuntra dem genom att rösta upp dem, inte så mycket på om de svarar sant eller falskt utan hur de svarar, hur mycket kött de lägger runt det här och så vidare. Och Jag är inte säker på att det här är lösningen. Jag är inte säker på att det här är liksom the one thing to rule them all. Men gå till metafact.io och titta på gränssnittet. Sök på till exempel gluten, se hur Hela strukturen ser ut och hur enkelt presenterat det är, om det är extremely likely eller om, om alltså, jag är bara lite upplyft för att jag tycker att det här är så snyggt. Och som sagt, vi måste se till att internet får lov att fortsätta lösa internets problem. Sådana här tjänster, det är, det är that's the shit. Kolla in IO Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg.